Du måste ha ett öppet sinne. Det är inte de som vurmar för en grundlös hypotes som har ett öppet sinne. Utan rimliga skäl att tro på Gud är inte speciellt öppet sinnat att tro på Gud. Några av de värsta massmördarna är ateister. Nej, ateismens illgärningar bleknar när man tittar på icke-frimärkssamlare som till exempel Josef Stalin och Adolf Hitler. Du tycker säkert att det är jättefånigt att tro på Gud. Alla får tro på precis vad de vill. Jag stänger inte dörren för varken gudar eller häxor, men jag vill studera evidensen innan jag tänker acceptera deras existens. Det finns ingen konflikt mellan vetenskap och tro. Om vetenskap är ett grundlöst försanthållande av orimliga hypoteser så finns ingen konflikt. Men vetenskap syftar till att producera ny kunskap, inte nya dogmer. Om du inte tror på Gud, varför pratar du om honom hela tiden? Jag har inget emot att vi plockar bort Gud från agendan, både från skolavslutningar och söndagsförmiddagar i P1. Det är snarare någonting jag uppmuntrar.